Tja, välkommen till Värsjöbacken, Stockholm. Det är snöar. Solen skiner inte, men livet är ganska bra ändå. Jag fick faktiskt möjligheten att presentera vinnarna för denna snygga t-shirt som till och med jag har på mig idag. Actionbolaget.se. Det är så här att den första som vinner är faktiskt en tjej. Hon är ganska cool. Hon heter Sandra Janes och åker longboard. Så att, det är chill. En bra brud liksom. Och andra personer som vinner det här är ju faktiskt Mikael Olofsson. Dock ingen jag känner, men han är säkert en skitskön ball snubbe. Shit. Det var så här, jag glömde säga en sak. Det är faktiskt två vinnare till av den här snygga t-shirten. Det är faktiskt en tjej till som heter Jenny Nilström. Hon vinner också en sån här snygg t-shirt som det står actionbolaget.se på. Sen har jag en kille som heter Oskar Adrian Jonsson. Han är också en kille liksom, som jag. Tja!